Tullinge gård del 1. I ett dokument från år 1353 omnämns Tullinge som en by med fyra gårdar. Närheten till Stockholm medförde att gårdarna köptes upp av välbärgade stadsbor för att läggas samman. Omkring år 1620 ägdes Tullinge gård av den till Sverige inflyttade franske militären Adam Richard de la Chapelle. Chapelle förde befäl över ett kompani värvade soldater som kallades laskepellar och var illa ansedd på grund av sin brutalitet och plundringslystnad. År 1630 sålde la Chapelle Tullinge gård till ämbetsmannen och diplomaten Johan Adler Salvius. Chapelle var då själv illa medfaren av kriget och närmast invalidiserad. Johan Adler Salvius, som gett sitt namn till en av byggnaderna vid Tullinge gård, var född år 1590 i Strängnäs. Fadern, som hette Hansson, var stadsskrivare i staden. Johan antog namnet Salvius och genomförde en omfattande utbildning vid flera universitet i Tyskland. Som juris doktor togs han till rådgivare och diplomat av först Gustav den andra Adolf och senare drottning Kristina. Kungen adlade honom som friherre, därav tillnamnet Adler. Mest känd är Adler Salvius för sina insatser i de fredsförhandlingar efter 30-åriga kriget som ledde till stora framgångar för Sverige. För sina förtjänster fick Adler Salvius som förläning av drottningen återstoden av Tullinge by, som under namnet Tullinge gård utgjorde hans säteri. Genom äktenskap 1620 med den rika guldsmedsänkan Margareta Skute fick Adler Salvius tillgång till en stor förmögenhet. På det sättet kunde han vid sidan av sina diplomatiska uppdrag även uppträda som finansiär och långivare, vilket gjorde honom mycket förmögen. Johan Adler Salvius avled år 1652. Tullinge gård ärvdes då av de två söner som hustrun medfört i äktenskapet. Ägandet blev emellertid kortvarigt. Under 1680-talets reduktion påbjuden av kung Karl den XI drogs Tullinge gård in till kronan och blev så kallad röstgård och officersbostad.